Men jag startar 3 minuter från nu. Du filmar 3 minuter där. Så Det är är det. jättekul att titta på sen. Han gav sig mycket nu när han var en Det verkar så. Ett arbetsmarknaden innebär ju att alla kan sitta på hög, vet du, på varandra på samma ställe. Först i kvarn för första dagen. Ungefär. Du vet ju hur stort det är där borta, det är ju nästan bättre längre bort. Det finns hur mycket mark som helst. Nej, men hem på golfbanan. Ja. Du får ta med sig metallklubban och eller sitta. Det är farligare med steg. Jag tror du räddade mig, Ola. Ja, det var det, va? Ja, och skratta till det då. Sen, Hade du hjälpt Det mig? var nästan som Crocodile Dundee. Det var en donk. får vi koncentrera på klockan. Ja. Sen var det väl hitta sista kvällen måste jag få. Det är plötsligt någon som har fått upp den. Det är ju 80. Ja, det är 3 väldigt långa minuter. Ingenting är som väntans tider. Nej. Så det är tur att tiden är slut.